Hej och välkomna till vår helt nya tvätthall! Ja, det är inte riktigt vad den här videon kommer handla om. Den är inte helt färdig heller, men det kommer komma en video på det när det är färdigt. Utan den här videon ska handla om hur man mintar upp sin insida och får den att gå från det här till det här. Och ni ser, jag har dukat upp ett smörgåsbord här framför mig, men bli inte skrämda av att det är mycket grejer. Det här är exempelvis bara 7 olika dofter på vår APC. Vi har lite olika dukar, lite olika verktyg helt enkelt som jag ska förklara hur man använder det. Och sen utifrån det kan ni välja lite vad ni behöver till era egna bilar helt enkelt. Kevin rullar lite föreshots så ni får se lite hur bilen ser ut just nu. Den är ju väldigt skitig. Smuts överallt, varenda dörrsida har ju i princip fläckar och grejer. Och det ska vi försöka få bort idag. Vi kommer ju bland annat använda oss av en helt vanlig dammsugare men även en våtdammsugare som är perfekt om man har lite skitigare bil som den här. Vi sätter igång tycker jag. Och första steget är då att ta ut alla stora och lösa föremål som kan blockera dammsugaren. Jag kommer också lägga en liten Ctrl-Alt-Delete på typ den här gamla Nokia-telefon handsfree-björnen. Och sen exempelvis den här mobilhållaren, de är lite outdated. Det här är någon typ av laddare till typ en Nokia 3310. Den behövs inte längre så vi plockar ut den. Kommer att se mycket mintigare ut och ja, helt enkelt alla såna här flaskor och kvitton och grejer, även mattorna tar vi ut. Vi har också en uppsättning sommarfälgar i den här bilen så att jag tror att vi ska ta ut dem också. Det blir lite enklare. Det här är alltså fina grejer. Nice. Hurricanes. Ni som vet, ni vet. Tobbe han lyssnar på rock och grejer, men det här kan jag säga. This is the real rock. Fördelen med ljust. Och nu kör man kanske inte lika mycket ljust år 2024 som man gjorde år 2003. Det är väldigt fint när det är rent, men det blir lätt smutsigt och det ser väldigt smutsigt ut. Så vi får se. Den här har ju som sagt, jag tror inte att den har blivit ordentligt städad. Ja, jag vet inte på hur länge, men i alla fall inte med våtdammsugare och sånt har den nog inte blivit städad någonsin. Så att vi får se vad som händer. Nej! Reservhjulsjocke. Vad fan har vi det då? Ligger under här kanske. Schysst. Här inne får vi dammsuga också. Vi har plockat ut alla grejer nu och nu är det dags att börja dammsuga. Här är ett litet snabbt tips när man dammsuger bilen som jag brukar använda mig av. Är att när du dammsuger exempelvis bakluckan här. Jag brukar alltid hålla slangen så här mellan benen för att undvika att står och dammsuger så dras det mot lacken. Man kanske har någon lite gruskorn mellan här så blir det repigt. Så att, till att hålla koll på slangen så att säga. Här har vi hittat ett kvitto. 14.03.30. Sjukt, 2014, 10 år sedan. Galet. Nu har vi dammsugit bilen och nästa steg är att köra med vår APC. Och jag har valt att köra med vår APC Bergamot. Det är lite mot så här citrushållet, väldigt nice doft tycker jag. Och vi kommer ta hjälp av våra medium drill brushes. De här är utmärkta att köra på skruvdragaren så här. De här vita är lite mjukare än våra svarta. Så att de här fungerar jättebra för insidan av sin bil. Har man så här väldigt känsliga material kan man prova på en liten yta först. Men för det här ändamålet funkar de utmärkt. Kommer det 6 olika varianter så har man lite trängre utrymme kan man köra den där lite mindre. Det finns en stor, det finns massa olika och en bitsförlängare också. Men vi kommer att blötlägga typ sätena, gasa på med den här, sen våtdammsuger vi så kommer vi få det riktigt rent. Så vi sätter igång. Vi har fyllt den här våtdammsugaren med varmt vatten och lite APC. Och vi kommer duscha ut, delvis kommer vi börja med att blötlägga lite med den här. Man får ut ganska mycket vatten och det vill vi ha nu. Sen kör jag på några dusch i drillborsten så här. Så vi bara sätta igång. Så, då ska jag börja våtdammsuga.
Så jag sätter igång dammsugaren och sen är det bara, ja, ni kommer se hur mycket smuts det är i sätet. Ja, vi har nu kört en vända och jag vet inte hur mycket det framgår på kameran, men det var faktiskt väldigt stor skillnad bara för att köra en gång. Vi kommer köra en gång till i alla fall och sen kommer det också, alltså man ser inte direkt att det blir renare utan det måste också torka. Nu blir ju tyget också mörkare av att det är blött. Men jag vet att här ser man i alla fall ganska stor skillnad på tyget. Så vi kör en vända till med APC:n och sen våtdammsuger vi igen. Välkomna in i Mertzin. Ja, det har ju hänt en bra gäng grejer sen ni såg här senast. Det har polerats på grejer. Det är toppfräscht. Vi har kvar rutorna och vi har kvar ratten som vi ska göra nu. Den ska vi också köra med vår Magic Sponge. Den har vi kört i princip alla säten och sånt med. Och ni ser ju, fan det är ju som nytt. Men nu kör vi ratten. Och hur vi gör är att vi duschar ut så här i spongen. Och nu eftersom att vi lite otaktiskt putsade allting runt omkring så kommer jag använda mig av duken så här. För att skydda när jag duschar ut APC. Sen kör bara lite försiktigt så här. Och med ratten så är det viktigt att man kör lite försiktigt. Först känner efter lite så att det inte släpper färg. I och med att det här är som sagt en slipsvamp, den har slipande egenskaper. Så kör försiktigt om ni gör den på ratten. Och ja, kommer det bli riktigt fräscht. Nu har vi ju verkligen rengjort hela insidan och det enda som saknas är ett litet skydd. Så vi kör med vår Enhance. Den här lämnar en antistatisk kladdfri yta som är UV-skyddande. Och jag sa ju antistatisk, det innebär att damm och sånt där inte fastnar. Och den är superenkel att applicera. Det enda vi behöver göra är att duscha ett par dusch i en duk så här. Välja valfri panel, den här funkar ju på allt i hela bilen. Kanske inte superoptimalt att köpa så här tyg eftersom att, ja, det går inte riktigt. Men alla såna här paneler fungerar superbra. Applicera ut så här. Och som ni ser, jag vet inte hur bra det syns på kameran, men beroende på vilket material man kör på så kan det bli mörkare. I vissa fall blir det som här, det blir bara lite mattare. Det blir inte superstor skillnad på kanske mörkheten, men det lämnar ju som sagt en UV-skyddande och antistatisk yta som man, eller hinna. Så man vet ju att ja, interiören är skyddad från solen. Sånt, så det är nice. Och eftersom jag ska köra hela insidan så har jag två separata dukar. En för att applicera och en för att buffa. Så här är min buffarduk. Så buffar man bara av så här. Och det är absolut inte svårare än så, utan that's it. Så vi kör resten av insidan. Klockan är snart 12 så att vi ska hem och sova lite. Låta stolarna och sånt där torka ur. Och sen imorgon ska vi göra en finishing touches. Vi ska putsa lite rutor. Och sen ska ni få se slutresultatet. Ny dag, nya möjligheter. Vi var ju här lite senare igår och nu är det dags att göra klart det sista. Så att nu ska vi ge oss på gummimattorna. Och de här är ju otroligt skitiga. Så att det enklaste sättet att rengöra de här är med Extract. Det här är vår Extract Ready to Use, den är färdigblandad så vi duschar bara ut Extract över gummimattorna. Så låter vi det dra en stund så vi verkligen liksom får jobba in och börja verka på all smuts. Och efter det så kommer vi köra med vår drill brush och sen spola av. Och ibland när man har gummimattor som är väldigt smutsiga
så kan man också behöva köra typ dissolve eller även relieve beroende på vad för typ av smuts man har klivit i. Så att du jobbar mycket på arbetsplatser eller så här byggarbetsplatser och grejer. Kan man få in massa konstiga grejer i bilen och då kan det behövas även kallavfettning och relieve för att få bort all skit. Men i det här fallet så tror jag att det räcker med extract, men vi får se helt enkelt. Vi har ju våtdammsugit alla mattor eller golvet på hela insidan av bilen, så självklart vill vi att undersidan av mattan ska vara ren också. Så extract och drill bort det här också. När vi torkat mattorna så kör vi på lite enhance. Då gör vi bara så här, jag duschar ut några duschar. Gör du i bilen då kan du duscha i duken. Men nu är det på mattorna så att då går det bra att duscha rätt på. Så bara applicerar vi in det så här. Så det här kommer göra att mattorna blir mörkare utan att de blir hala. Och många av er vet ju att om man försökt lägga på exempelvis däcklans på ett par mattor så blir de ju väldigt fräscha, men så fort man har lite vatten under fötterna så det blir halt. Och det absolut viktigaste steget i en invändig rekond är ju självklart att göra rutorna också. Det gör ju verkligen helhetsintrycket mycket fräschare. Duscha i några duschvision i den här duken. Och sen så är det bara att rengöra dem noggrant. Och ju noggrannare ni gör det här desto bättre kommer ju självklart se ut. Och som jag sa innan, att putsa rutorna gör verkligen helhetsintrycket. Alltså det ger det där lilla grädden på moset som man brukar säga. Jag vet inte varför jag tittar över, för jag kom på att man ser mig igenom här också. Sen vänder vi på duken till en ren och torr sida och buffar av. Ja, ni ser ju, svårare än så är det faktiskt inte, och alla ni där hemma kan göra det här. Så har ni en väldigt skitig bil, ni kanske tänker, nej den här är för långt gången. Nej, det är den inte. Det kommer gå att göra den riktigt fin igen. Men tack för att ni kollade på den här videon. Ni hoppas ni tyckte att den var satisfying att kolla på och att resultatet var nice, för jag tyckte det blev över förväntan, helt ärligt. Jag trodde inte vi skulle kunna rädda den här, men shit, vart det ju riktigt bra. Men tack för att ni kollat, ha en fin dag och vi syns i nästa video.